Jag har väl alltid älskat att skriva och tyckt om att liksom uttrycka mig och skriva reportage. Alltid haft tanke på att bli journalist någonstans. Alltså, vi hade ju följt varandra i spalterna. Jag hade ju sett att han jobbat mycket i USA och också i Afrika. Och jag hade väl sett att han hade mycket samma syn på journalistik. Att man inte skulle nöja sig med att bara prata med de drabbade, med offren, utan att man också skulle försöka intervjua förövarna. Det fanns väldigt mycket olika åsikter om vad som hände i den här regionen. Å ena sidan så hade vi oljebolagens version som sa att nej, men det här är ett fredligt område, oljeutvinningen kommer lyfta alla ur fattigdom. Å andra sidan så hade man flyktingarnas berättelser och berättelser från människor som hade överlevt massakrer och som berättade om fruktansvärda övergrepp mot de mänskliga rättigheterna. Och då vill vi in och ta reda på vem talar sanning, vem ljuger. Och då måste man använda fötterna och inte bara googla. Så då var det viktigt att helt enkelt ta sig in i det här området för att på plats själva se hur ser situationen ut för de mänskliga rättigheterna här inne. Och när vi tittade då på vad har hänt med andra journalister som har gripits in i det här området, så kunde vi konstatera att de har fått suttit kanske häktade några veckor och sen har de kastats ut. Så det var någonstans vårt worst case scenario som vi räknade med. Alltså när vi skulle ta oss in i Ogaden-regionen så fanns det ju egentligen två sätt att göra det som journalist. Det ena är att åka med den etiopiska armén på någon form av propagandatur och kanske få se ett sjukhus och en skola. Det andra alternativet är att åka med då rebellrörelsen som slåss för självständighet i regionen. Och det här är ju två mycket dåliga alternativ. Det är som att välja mellan pest eller kolera. För man vill ju som journalist vara fri och inte sitta i någons knä och själv bestämma sig för vart man vill åka och vem man vill prata med. Men i valet mellan två dåliga alternativ så valde vi att bädda in oss med gerillan. Så då tog vi oss in över gränsen med hjälp av en smugglare. Men sen möter vi upp rebellerna och börjar gå i öknen. Och ganska snabbt så känner vi att det här området är allt annat än lugnt. Vi känner verkligen att vi är någonting på spåren. Här finns verkligen en berättelse att berätta och vi är de första journalisterna på plats som kan göra det. Men efter 3 dygn då vi har gått både dag och natt för att skaka av oss våra förföljare då, så plötsligt så hör vi ett skott. Men man hinner inte tänka så mycket mer, utan någon sekund senare så liksom exploderar buskarna av hundratals soldater som öppnar eld med sina Kalashnikovs och kulsprutesmattor, och det är kulor precis överallt. När jag blir träffad genom axeln, Johan skjuts genom armen. Och vi står kvar, sträcker armarna över huvudet och skriker media, media, don't shoot, och blir då arresterad av den etiopiska armén i öknen. Alltså det värsta med att sitta inlåst och vara frihetsberövad, det var inte alltså de rent praktiska problemen som bristen på mat eller bristen på vatten eller att medfångar dog av ganska enkla botbara sjukdomar. Ungefär 1 i månaden så bars ju en medfång ut med fötterna före. Utan det värsta var att man var rädd för att uttrycka sig, för att tala och tänka. Och den där känslan kom som smygande. Den värsta perioden av alla de här 14 månaderna, det är ju när vi hålls isolerade. När jag hålls i en cell och Johan hålls i en annan cell. Framförallt för att man är som människa så ovan vid att vara ensam. Sen när de är färdiga med sina förhör av och så får Johan komma in i min cell och alltså vi kramar om varandra, och det är verkligen den lyckligaste dagen i mitt liv. Ja, man känner verkligen att ensam är inte stark. Alltså ensam är bara ensam. Och vi säger både jag och Johan till varandra att vi kan sitta här 3 år bara för att vara tillsammans. Alltså hellre 3 år tillsammans än 3 veckor själv. En av dem som jag kommer ihåg att man funderar mycket på, det var en ung kvinna som alltid gick med. Hon verkade alltid gå med högburet huvud, hon hade alltid rent tvättat hår och rena kläder och hade liksom bibehållit sin värdighet någonstans i den här extrema situationen. Och vid ett tillfälle så ger den oss en liten signal, och sen är det vår tur att gå på toaletten. Man satt ju ungefär 23 timmar per dygn i cellen, och så hade man några minuter på morgonen och några minuter på kvällen då man fick gå till toaletten. Men väl där i toaletten så hittar vi en liten gömd tändsticksask, och i den så ligger ett litet brev. Men det stod så här: Kära Martin och Johan. Mitt namn är Röjott Alemo. Jag jobbade som redaktör på Addis Press innan den här regimen arresterade mig. Jag skrev många krönikor och artiklar som var kritiska mot regeringen. Därför är jag här. Jag hoppas att era skottsår läker. Och om ni släpps före mig, så lova att berätta för världen att jag är en journalist och inte en terrorist. Alltså känslan när vi läste det brevet var verkligen att vi sitter verkligen i skiten. Alltså vägen ut är väldigt lång. Vi har hamnat i någonting mycket, mycket större än bara
liksom 2 journalister på ett reportageuppdrag. Vi har hamnat i någon typ av crackdown mot det fria ordet i Etiopien. Och alltså, vi förstod ju då att alla våra medfångar var journalister eller dissidenter eller radikala studenter. Alltså att det fanns inga vanliga kriminella på den här polisstationen. Första dygnen i öknen så tänker vi att vi ska kastas ut. Men istället så flyger de ju ner sin vicepresident. Och han ger ju oss ett val att antingen så är ni med i min dokumentär eller så kommer ni inte komma levande ur det här. Och för att få oss att samarbeta och ställa oss framför kameran så arrangerar han ju också en skenavrättning. Så de gjorde ju en fake-dokumentär då, som skulle användas dels i domstolen för att döma oss för terrorism men också visas på etiopisk stats-tv för att då helt enkelt utmåla oss som terrorister och visa hur den etiopiska armén hade gripit de här farliga svenska terroristerna. Så det var en helt sjuk upplevelse och man tänkte ju också att ingen kommer ju tro på oss även om vi berättar det här. Och så efter att vi döms så ställs vi inför ett val. Antingen så kan vi söka nåd eller så ska vi överklaga. Och den som är svensk ambassadör i landet för den här tiden, Jens Odlander, han säger ju till oss att om ni väljer att överklaga så ska ni bara veta att det finns inget land i världen, inte ens Sverige, kommer bryta sina relationer med Etiopien på grund av 2 svenska journalister. Så valde vi att söka nåd och det var ju ett lätt beslut att ta men delvis ett svårt beslut att leva med. Att faktiskt erkänna något man inte har gjort för att bli fri. Dagen kommer och det ropas upp i högtalarna att vi ska ut ur fängelset så blir det ju ett kaos och det är liksom fångar överallt som vill säga farväl till oss och som men framförallt en medfånge minns jag som häver sig fram i det här kaoset och försöker krama om mig och tar emot en massa slag av en batong på underarmarna och häver sig fram och liksom skriker i mitt öra: Please, please tell the world what you have seen. Det är någonstans sjukt att man själv är fri när de fortfarande är fängslade och deras enda brott är mod. Att de har använt sin yttrandefrihet för att beskriva verkligheten i Etiopien. Men tyvärr så har ju Etiopien och många länder lärt sig att fängsla journalister är en ganska billig form av censur. Genom att fängsla budbäraren så tystar det budskapet och det åstadkommer den här självcensuren. Och tyvärr så ser vi ju en trend i världen idag där fler och fler länder tar efter Etiopien, fängslar journalister och märker att de kommer undan med det. Men jag tror att nyckeln är just att göra det till att få det att handla om människor av kött och blod och inte till någonting abstrakt som liksom brister i yttrandefriheten, utan det handlar om människor med för- och efternamn som lider något fruktansvärt och som har familjer som lider för att de har utövat sitt yrke.